Lars Vilks says he wanted to take a stand for artistic freedom. I konsten kan man inte vinna ett namn, alltså. I konsten kan man inte vinna ett namn, alltså. Jag har gjort något som är politiskt inkorrekt. Jag blev omöjlig. Konsten är väldigt fri. Du kan göra vad som helst. Idag har vi inte några gränser längre. Detta att till exempel när man har utställningar mot religion så bearbetar man alla sorts religion i konsten. Men jag har undantaget för islam. Den väljer man då bort. Va? För att man vet om att man får problem. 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 Du kan få stoppa utställningen på grund av hot och annat. Därför undviker man det. Jag gick in med den här visen att här har vi en gräns. Och låt oss diskutera den här gränsen. Ska vi ha det och är det bra? Va? Och det tycker man inte om i konsten. Man vill inte ha den diskussionen. Därför blir det omöjligt. Jag kan liksom inte ställas ut. Jag kan liksom inte ställas ut. Jag kan liksom inte ställas ut. Och det tycker man inte om i konsten. Man vill inte ha den diskussionen. Och därför blir det omöjligt. Jag kan liksom inte ställas ut. Hotet mot Lars Vilks är en enskild vedervärdighet som riktas från politiserade extremister. Men det är ju inte sant att det är ett litet problem. Det är ett litet problem möjligen i Sverige. Men i världen är det här som är det stora hotet mot yttrandefriheten. Hotet i den muslimska världen från de här grupperingarna är gigantiskt mot yttrandefriheten i muslimska världen. Och majoriteten av muslimer är för yttrandefrihet. Men hotas systematiskt och på global nivå av den här typen av rörelser. Call me a terrorist, call me an Islamist, but I have the right to defend my prophet. Myself, I don't really know which one to choose. I suppose it is with persons just like artworks. They are created in the mind of the spectator. And same with you. Do you have a visa and permission for Ladonia? Well, I have to say that you're in serious trouble. This is a state affair, you know. And you might be representing our enemies, being working in spy or something. It is absolutely necessary to have a newly received visa for permission to go into. If you don't like it, don't look at it. And if you want to look at it, don't take it too seriously.